Välkomna till High Chaparrals västernshow. Innan föreställningen börjar vill vi varna er om att det förekommer väldigt starka smällar i showen. Så att ni som har känslig hörsel, barn eller husdjur är medvetna om detta. Vi vill också be er att inte sitta på säkerhetsbarriären som skiljer läktaren från arenan. Var vänliga och respektera denna föreskrift. Det finns till för er och vår säkerhet. Till alla barn vill vi säga att allt ni snart kommer att se på arenan bara är på lek. Snart börjar föreställningen. Mina damer och herrar och framförallt alla barn. Hjärtligt välkomna ska ni vara till High Chaparral och vår västarena River City. Jag har lite fråga till er. Mår ni bra? Ja! Ja, det där var bra, men jag tror ni kan lite bättre. Mår ni bra? Ja! Härligt. Nu ska vi berätta en historia för er som utspelar sig i mitten av 1870-talet. Den lilla staden River City i Oklahoma. Fast på den tiden så kallades området för Indian Territory. Här finns allt man kan tänka sig för en medelstor nybyggarstad. Men River City håller faktiskt på att bli ännu större eftersom man bygger järnvägen så att den ska passera genom staden. Detta gör att River City kommer att blomstra ännu mer än förut. Staden kan nämligen användas som en knutpunkt för boskapstransport vidare västerut. Järnvägsbygget gör att en hel del pengar redan håller på att passera genom stadens bank. Samtidigt som en rad olika bankrån har utförts i närliggande städer. Städernas invånare, de... städernas invånare, de fäller hellre än friar. Och apropå om rättegångar så pågår det faktiskt en sån just nu i stadens skolhus. Det är James Butler som står anklagad för att... Vänta, nu tror jag att det är på väg att ställas en dom. Då ska jag dra mig undan. Mina damer och herrar, får jag lov att presentera alla goda ting. Är de tre? Ordning. Ordning. James Butler döms härmed till döden medelst hängning med omedelbar verkan. Förut den dömde och verkställ domen. Det är så oskyldigt. Det är så
Sista ord. Jag vill att ni ska veta att ni hänger en oskyldig man som lämnar fru och barn efter sig. Jag råkade vara i samma stad som Murphyligan och rånade banken. Jag var bara där för att beställa en vagga som en överraskning till min fru. Jag förlåter dig och ber er att vara nådiga. Döm inte min fru och barn. Charlotte. Ta hand om dig. Och ta hand om vårt barn. Så, nu räcker det. Härmed verkställs domen för medverkan i Frank Murphy-ligans synnerligen brutala bankrånarturné. För detta brott sänds du nu till evigheten. Verkställ! Och ända in i helvete håller ni på med. Verkställer en dom bara. Vem är ni? John Maddox, deputy US Marshal. Jag har kommit till min kännedom att denna rättegång baserats på valbevisning och hörsägen. Att dömas till döden på lösa grunder, det kallar inte jag för en dom, det kallar jag för en avrättning. Sheriff, sätt honom i fängelse till väntan på en riktig rättegång. Med en riktig dom. Hej, kom in näst. Ja, det var väl tur att jag har en hit i tid. Jag förstod att det var bråttom när samma meddelande var skrivet tre gånger. Tre gånger? Horus, då måste det vara du som skickar meddelandet. Nej. För att jag skriver tre gånger, Horus. Tänk att det finns lite snällhet i världen ändå. Tre veckor sedan. Men de är väldigt duktiga. Jobbar mycket, mycket hårt. Alltså, den där saken som ser precis ut som en...
Ja, men kom igen nu då! Ja, men tyst med dig! Nu förstör du alltihopa. Men nu får jag börja från början. En, två, tre! Äntligen! Han kommer all sitt bank. Har blivit rånad av Frank Murphy-ligan. Bankiren och hans assistent blev dödade. Jag misstänker att de är på väg mot... De är på väg mot River City! River City! Vi måste göra någonting! Spring upp den där! Panik löser ingenting. Alla som har vapen hämtar dem och så delar vi ut till dem som inte har. Ja, nu, sheriff! Men om nu Murphy-ligan är på väg hit har vi ju ett trumfkort på dem. Ja, hur menar ni? Hur jag menar? James såklart. Det finns inga bevis för att James är inblandad, som jag har sagt. Nej, men har vi något annat val? Ja, men jag förstår. Jag förstår hur du tänker. Sheriff, släpp ut James ur fängelset. Jag söker efter en bankir. Titta ut. Var är han? Han står där. Hej. Hej. Ska du ut pengar nu? Jo, ja. Nej. Ja. Nej, jo. Nej, men jag vill inte, mina pengar! Och nu slutar du att dansa! Nej! Jag vill inte! Frank, låt mig få skjuta den här bankiren också! Nej, nej, nej!
vi tacka för gästvänligheten. Adjö. Ni har ingenting att tacka oss för. Vi kommer aldrig låta er lämna stan. Försöker ni det, skjuter vi er kollega James här. Ja, så ni har fått tag på vår kollega. Ja, men det var ju fint av er. Weasel, ta en titt på vår kollega. James var det visst. Kanske det är Jesse James. Det där är inte Jesse James, och ingen annan James vi känner igen eller? Ja, men då så. Skjut han! Wow! Kommer de tillbaka så varnar ni oss. Griffen, vad kan vi göra nu? Fått vad de vill ha. Ja, kanske. Nej, de kommer väl att hämnas.
De kommer vilja komma tillbaka och döda varenda en av oss. Därför måste vi enas och stå tillbaka hårt. Ja! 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 Nej, men in och göm er! Ja, in och göm er! Fred, jag tror att banditerna kommer in i nästa bortifrån. Okej. Jag tror att man smerar ner så vi kan lägga oss bakom. Tack, tack, tack. Jättebra. Christian, tack. Tack. Christian, jag vill ha dig... Det är ingen fara, Christian. Upp nu, vid skylten där uppe, okej? Pang, pang, pang. Ja, pang, ja. Sven? Smedja. Kling, kling, kling. Kaboom! Ah, kling, kling, kling. Ja. Sven? Smedja! Kling, kling, kling! Ah, kling, kling, kling! Aroma. Dumma svensk. Varför får jag med så är vi inte ordning? Ah! Take the head!
placera. Ja, ta han. Vill du ta honom? Vänta, kom igen. Han får meget at lave nu. Han skriver den. Välkomna till High Chaparrals bästa.